När du bokar rådgivning med mig så behöver du reservera tid för den rådgivningen. Och om man scrollar ner på sidan på produktsidan för rådgivning så ser du här Gör så här för att boka Bestäm dig för om du vill ha två månader med tre möten eller bara en rådgivning och klicka sen på den här länken för att reservera en tid och sen betalar du. Så om jag klickar på den här länken nu så tar den mig till en kalender där du äh, finner tider för rådgivning helt enkelt och väljer en som passar dig. Så, reservera tid, betala sen och gå sen till din e-post och finn kvittot som har en pdf du kan ladda ner och läs den och följ instruktionerna och sen finner du även mejlet som kommer från Calendly med din personliga Zoom-länk. Så det är vad du behöver göra när du bokar en rådgivning med mig